Shalom بيتسوي إخبار أملاك من سنيحكم. Shalom Guds församling, Guds frid. أنا حكم سلاعتي مسحونا سين كنت كل كثير جو نمعت لهون كالحزنا لكم مت لهم دم نزمعت لهون كالحزنا متينا لنا. Det här är Broder Saladin med Broder Sen och det här är det bästa ordet för den bästa dagen. لهم دم نزمعت لهون كال هيوت كريستوس بقال كريستوس مقلات زبدي. Och dagens ord är manifestera Kristus liv genom Kristus ord. Kolosser 3:16. I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16. بمزمورون وداسن منفساو كنين نحد حدكم أستمهرون معارض بربكم بتسقى أملا نزمركم قال كريستوس بكل تدب مليء يحضركم. Det står, låt Kristi ord rikligt bo hos er med all sin vishet, undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjung till Gud med tacksamhet i er hjärtan. يقول ناي كريستوس هيوت أب هيوتنا زقلت بنايسب أتحساسبا بنايسب قال أيكونا. Så Kristus liv visar sig inte i våra liv när vi bara har vanliga ord som är från människor. مخنياتو نايسب أمرو نتناي كريستوس هيوت أيوتوناني. Och det är för att det människans tankar matchar inte in med det Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ወይ ድማ ናይ ክርስቶስ አእምሮ ለና ድብል Och därför Guds ord säger vi har Kristi tankar, Kristi sinne. ናይ ክርስቶስ ሐሳብ ክህልወካ እንድሕር ኮይኑ ግን ቃል ክርስቶስ ብጥበብ ብኩሉ መልአት መሊኡ ክሓድረካ ኣለዎ Så för att ha Kristi tankar så behöver du ha hela hans fullhet som bor inom dig. ስለዚህ ክሳዕ ክንደይ ናይ ክርስቶስ ቃል ብኩሉ ጥበብ መሊኡ ኣብ ውሽጥና ሓዲሩ Så hur mycket har Guds tankar har kommit sin fullhet till oss? ክሳዕ ክንደይ ቃል ክርስቶስ ንእምሮና ነተሓሳስባና ተቆጻጺሩ ኣሎ Så hur mycket har hans ord kontrollerat våra tankar? ክሳብ ክንደይ ኣረኣእያናስ በረኣእያና ናይ ክርስቶስ ተታሒዙ ዘሎ Så hur mycket har hans tankar styrt våra ögon hur vi ser på saker och ting? بحق يدبلكم زلوا ناي كريستوس قال بملأت انتدى نمنفسنا هو قوة عطوه جميرو بملأت دما كريستوس أبانا مانيفستا قبلك. Så jag ser det så om Kristi ord börjar bo i bo hos oss med all sin vishet så kommer vi börja visa upp Kristus i våra liv. مخنياتو سلا حساب أملاخن حساب سبن كزارو كله كم تسمى كم مدر العدز بالكوميين متحفظوش. För när Guds ord pratar om människotankar och Guds tankar det står det som himmel och jord, det är skillnad. حسابي كم حسابكم هيكونن يلي. Han säger mina tankar är inte som era tankar. That's why ناي كريستوس هيوت نخنبرو كم نايسب حساب زوج ناي كريستوس قال توحيدون. Så det är därför för att kunna leva Kristi liv vi har fått hans ord som tar ut oss från människors ord. ስለዚህ በቃል ክርስቶስ እንመላአ Så låt oss bli fyllda av Kristi ord. ነተሐሳስባና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ Så låt oss ge oss plats så att det ska kunna styra och förändra oss. ለመንፈስና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera vår ande. ለዘራርባና ቆጻጾሮ ዕድልና አቦ Låt oss ge utrymme för att den ska kontrollera våra ord, våra tungor. ክትግረቡ ኢኹም Då kommer ni bli förundrade. እንተዳ ሐሳብ ክርስቶስ ተቆጻጺሩኩም Så om Guds tankar börjar styra er, you will enjoy life då kommer ni börja njuta av livet. በቃ ህይወት ማለት ሽዑኹም ተስተምረዎ Och det är då ni kommer börja förstå vad livet betyder. ምክንያቱ እቲ ዝበለጸ ቃል ናይ ክርስቶስ För det bästa Kristi ord, እቲ ዝበለጸ ህይወት ናይ ክርስቶስ ይዘረየካ det visar det bästa Kristi liv. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ተዋሂቡና ኣሎ Så vi har fått Guds ord. ቃል ክርስቶስ ንብልዓዮ Så låt oss äta Kristi ord. ንውሽጥና ይቆጻጾሮ Låt det få styra vårt inre. ነተሐሳስባና ሲስተም ይቆጻጾሮ Låt det förändra och styra våra tankar. ኣረኣእያና ይቆጻጾሮ Låt det förändra vår syn. ሽዑ ከም ሰብኣይ ንነብረን ኢና Då kommer vi inte att leva som vanlig människa. ተራ ናብራይ ንነብረን ኢና Då lever vi inte ett liv som är bara förgängligt. ሓንሳብ ንታዕቲ ሓንሳብ ንላዕሊ በሃል ህይወት ኣይንነብረን ኢና Då slutar vi leva ett liv som är ibland nere, ibland uppåt. ኩሉ ጊዜ ንቕድሚትን ኩሉ ጊዜ ንላዕልን ታሕትን ከይድ ኢና Då kommer vi endast gå framåt, uppåt alltid. ብናይ ክርስቶስ ቃል Det är Kristus ord. ንስኹም ብሩኻትን ብሉፃትን ኢኹም Ni är segrare och värdefulla. ሻሎም Guds frid.